Jag har läst om de kapitel i Elmgren och Henrikssons bok som vi har angett för workshop 1, alltså kapitel 3, 4 och 5. Och så jag skulle gärna vilja reflektera lite kring de här kapitlen. Ni kan givetvis läsa själv och i någon mening förstå allting som står där. Det är ju det som är utmärkande för beteendevetenskapliga texter, att de på ett plan kan läsas och förstås av vem som helst. I det avseende skiljer de sig från facktexter som till exempel inom fysik och kemi, där man måste ha en specifik kunskap inom domänen för att begripa sig på vad som står där. Detta gäller för övrigt också stickbeskrivningar som kan vara fullständigt obegripliga för en som inte kan sticka. Beteendevetenskapliga texter handlar ju om mellanmänskliga och individuella processer, och detta har vi ju alla någon viss kunskap om eftersom vi är människor. Men detta innebär inte alltid att textläsningen är utan problem. I en kurs som jag hade en gång så hade jag en kvinnlig ingenjör som var alldeles förtvivlad över detta, att behöva läsa, som hon sa, tjocka böcker. Där det inte står någonting. Vad ska vi lära oss? Jag är van att ha en kursbok, så ska jag lära mig allting som står i den. Och här står det ju ingenting, tyckte hon. Ja. Ett annat exempel på det här problemet med att läsa en text från en annan disciplin, det ger kirurgen Roger Newborn i en liten artikel som heter Total Internal Reflection. Han menar det att när han läser den här beteendevetenskapliga texten, som ju inte hör till hans kunskapsdomän, så blir han så blockerad så att han begrep ingenting. Ja, det var väl det han menar med det här fysikaliska begreppet total internal reflection, som jag tror jag kommer ihåg från min gymnasiefysik. I det tredje kapitlet i boken så frågar författarna vad som gynnar lärande. Det är förstås en väldigt stor fråga som man inte kan svara på så lätt, men det är klart att lärandet beror både av lärare och studenter, det kan man väl tänka sig. Vi ska återkomma lite grann senare till det här med lärarrollen, men låt mig då fundera lite över det som de säger. Som lärare så brukar jag tänka att det är ganska förpliktande att få ta så många människors tid. Och det kräver någonting av mig i gengäld. Studenterna, de gynnas med all säkerhet av att de gynnas med all säkerhet inte av detta, som jag hörde någon berätta i en annan högskolepedagogisk kurs. Det var en mycket framstående forskare som undervisade på grundnivå, och så sa han så här: och ni ska inte tro att jag gör det här för att jag är intresserad. Jag gör bara det här för att jag är tvungen att göra mina timmar. Det här gynnar sannolikt inte studenternas lärande, tror jag. Författarna, de säger någonting så här, alltså de tar metaforen dans för undervisning, och det är kanske inte så dumt, för i dans måste man ju både ta initiativ och man måste vara följsam mot den som är mot den andra parten i dans. Interaktion är en annan sån term som ofta återkommer, och den antyder ju att kontrahenterna står i någon sorts relation till varandra, där vad den ene gör får återverkningar på vad den andra gör, och så vidare, liksom i flera loopar så här. Jag tror också att vanlig hyfs och intresse för studenterna, det är inte heller att förakta. Man kanske måste tycka om dem lite grann. Studenternas aktivitet, har vi lärt oss, den är viktig. Men det är förstås inte aktivitet vilken som helst. Det är inte nödvändigtvis en synlig aktivitet. Jag kan vara väldigt aktiv när jag sitter på en föreläsning och lyssnar. Och jag kan vara väldigt inaktiv om jag håller på med en massa saker också, även om jag ser aktiv ut. Det här finns rätt så bra beskrivet i det här, ett annat videoklipp som vi har om Susan och Robert, som förhåller sig olika till undervisningen.
Andra begrepp som ni med största sannolikhet inte kommer undan är det här med djuplärande och ytlärande. Och det hörs ju lång väg vilket som är finast. I allmänhet tänker vi oss nog att djuplärande handlar om någonting som man verkligen har förstått, medan ytlärande, ja, det är någonting som man har pluggat in för tentan och som man kanske glömmer bort sen. Så jag tror att de här begreppen har blivit lite misshandlade med åren och kanske missförstådda också. I den forskning som bedrevs av Martin och hans grupp på 70-talet så kunde man konstatera att studenterna hade olika strategier när de närmade sig ett lärostoff. En del försökte, om det var texter, en del försökte liksom helt enkelt att memorera texten, medan andra försökte förstå den bakomliggande tanken bakom texten. Och detta kunde då liksom beskrivas i termerna yta och djup. Och ett besläktat, en besläktad kategori till detta, det var ju också en annan strategi som visade sig att hur man tog sig an, eller så hur man tog sig an uppgiften. Va? En del de såg en text som de läste som, ja, den radade upp en massa saker på liksom samma nivå på något sätt. Va? Medan andra såg att de här sakerna, de var integrerade i någon mer övergripande idé, och att om man nämnde någonting så var det kanske någonting, ett exempel på någonting som hörde till den övergripande strukturen i texten. Och det här kunde man då liksom, det här kunde man då liksom beskriva med termerna atomism och holism, alltså delar och helhet. Va? Inte sällan så är det ju så att de här samverkar i någon mening, så att det här med yta och atomismen går hand i hand, medan holismen och djupet går hand i hand. Va? Men vad som är viktigt i det här, som forskarna också kom fram till, det var ju det här att det här är inte så att det här är personliga egenskaper hos folk som studerar, utan man kunde se det att samma personer, de växlade strategier. Var det så att man träffade på en text till exempel där man inte begrep någonting, så kunde man gå över till en ytinriktad strategi, va, och försöka lära sig själva texten. Så att det handlar väldigt mycket om den situation man befinner sig i. Va. Och en sån sak som avgör det här väldigt mycket om man väljer en yt- eller atomistisk strategi, det är ju förstås vilken form av tentamen som studenterna, eller vilken form av examination som studenterna förväntar sig. Om studenterna vet att det kommer att krävas att man har memorerat kunskaper som man ska rabbla upp på tentan, ja, då kommer de att lära sig på det viset givetvis. Om de vet att det krävs något annat så blir det lite svårare för dem, men då måste man försöka att förstå texten eller förstå innehållet på ett annat sätt. Jag brukar alltid vara lite cynisk när jag tänker på det här, och så tänker jag på att för en student, även om vi tycker att studenterna, ja, det är fint att de förstår, att de lär sig, så brukar jag alltid tänka att för en grundkursstudent så är det trots allt viktigast att klara tentan. Man måste överleva i systemet, få studiemedel och så vidare. Vi kanske behöver tänka på det ibland. Feedback är också någonting som i hög grad gynnar lärande. Betyg kan ju vara feedback, men i allmänhet menar man sån feedback som ger återkoppling på under tiden man lär sig och som hjälper studenten att lära sig. Feedback är alltid en balansgång mellan uppmuntran och kritik, kan man säga. Och det är inte svårt att både uppmuntra och sporra en student som är framgångsrik och lyckas väl. Däremot är det svårare med en som har det svårt, va? Här måste man alltså väga sina ord väldigt noga så att man inte knäcker den här studenten. Men man måste ju ändå vara ärlig och säga att tala om vad det är den studenten måste göra för att lära sig. Elmgren och Henriksson har ett citat där som jag tycker väldigt mycket om. Det hon säger så att he has a right to criticize who has a heart to help. Det är en bra sak, tycker jag. I det här kapitlet tar författarna också upp begreppet som konstruktiv länkning. Constructive alignment på engelska.
Det är någonting som har kommit att användas väldigt mycket i samband med lärandemål som blev aktuellt i och med Bologna-processen med de svenska universiteten, ja, och andra universitet också förstås. Med konstruktiv länkning menar man då att det ska finnas en tydlig länk mellan mål, undervisning och examination. Det där kan ni ju få fundera på, det kan ni ju läsa själva om detta. Vi återkommer nog till det under tiden. Kanske också i workshop 3 där vi håller på mer med lärandemål. Ja, här har jag velat ta upp lite grann av det som jag funderar på när jag läser texten. Och samtidigt så försöker jag tänka då på hur ni reagerar när ni läser den här texten. Jag har ju hållit på med det här i liksom över 40 år. Jag tänker på ett visst sätt. Ibland så tänker jag att ja, det här är självklarheter och så. Men hur reagerar den som kanske inte har det här som pedagogik som sin egen disciplin? Va? Det är lite intressant. Och ni lägger märke kanske att det är saker som jag inte har tagit upp. Jag har till exempel inte berört det här om lärstilar. För det har jag uppriktigt sagt lite svårt för. Jag ser inte alltid den direkta relevansen i undervisningssituationen. Men det som är viktigt är alltså, hur kommer ni uppfatta den här texten? Och vad tycker ni är användbart för er egen verksamhet? Och vilka nya tankar ger den? Om några. Så finns det ju en del frågor i slutet. En del kan man fundera på, en del är rätt så meningslösa tycker jag. Låt se vad ni tänker om det här.